Hej, jag heter Hedvig Lindahl. Sedan jag var liten så har jag haft möjlighet att följa en dröm. En dröm om att bli världens bästa målvakt. Det finns många, många barn i världen som inte har samma möjlighet. De föds in i krig och elände. Jag önskar att vi kan stötta kampanjen Vi står inte ut. För jag tycker att de barn som har tagit sig till Sverige, trots alla utmaningar som har varit i deras väg, bör få en möjlighet att bygga upp någonting fint och följa deras drömmar som de har i sina liv.